Ja, men god kväll, då var det dags för Kungliga Kast. Lite tidigare än vanligt. Och det är du och jag, Jocke. Jajamän. Ja, men det är men ju de... tidigare är det inte. Nej, det kanske inte är. Varför dag idag egentligen? Idag är det 2 dagar före julafton. Onsdag. Ja, precis. Men det är tidigare. Vi brukar spela in fredagar. Men nu är det ju onsdag kväll. V75 imorgon. Dagen före doppadagen. Yes. En årlig tradition, det är bingolotto och V75, och vi skulle göra ett försök att fälla ner, ta ner månen, så är det. Definitivt. Halmstad. Bra pop. Ja, men precis. Det brukar ju vara det. Det är ju spelvärt, som sagt. Men V75-1 är, nu ska vi säga, det är väl inte vanliga heller klasser, så att det blir lite chansartat där. Det är inte som vi är van med liksom. Här är det ju 1640 autostart. Det är ju upp till 315 000. Favorit är nummer 3, Prosperous S med Björn Sagop. Tränaren kör, vad säger du om den hästen? Jag säger kass på den. Tycker den är lite småkrånglig. Jag tror faktiskt att jag har en spik här. Alltså? Där lär man ju öppna en flaska skumpa istället. Det är nummer 1, Tatanjär. Oj. Det är spets och slut på faktiskt. Ja, den var fin på Kalmar senast. Ja, jag tyckte den var jättefin då. Och jag tycker inte det möter något märkvärdigt gäng här heller. Så det borde vara spets och slut. Och Lindgren har ju lite form på hästen också. Ja, verkligen. Yes, Kass favorit på en gång. Och jag säger också Kass. Jag säger istället Red Häggenäs nummer 6. Thomas Urberg som kör åt Ola Svanesson. Tycker jag var bra senast med skor. Jag gillar den hästen. Jag tycker den är bra. Kan den droppa ner skapligt så. Vad fint den. Men jag litar inte på den här favoriten. Det kan jag i alla fall säga. Yes. Vi hoppar vidare till avdelning 2. 2140 voltstart. Tyvärr bara 8 hästar. Det är väl omgångs största favorit, va? 59%. Nummer 8, Global Creation. Peter Unterstein, tränare, kör. Ja, du får börja igen. Vad säger du om den? Ja, men då knäpper vi den här rackaren nu. Är det så? Ja, alltså visst, den är en stor favorit, men den möter ju ingenting. Nej. Jag tyckte det var fin senast, så nej, det här tar den. Kung på det. Kung och slut, helt enkelt. Ja, nej men jag visst, det är en fin häst. Jag är inte riktigt lika säker, så att jag säger ändå kass. Jag gillar Lövgrens mär, 3-årsmär, Nocturne Zone, tycker jag är fin. Jag tror det funkar bra med skor faktiskt. Här också spår 2 på 20. Så att, det är den jag vill varna för i det här loppet. Den här sträckan på sig så där en 12% i dagsläget. Så att, jag ser ändå kass. Får vänta lite med kungarna. Jajamän. Yes, vi hoppar vidare till avdelning 3 då. 2640 autostart, en spårtrappa, tjänat upp till 180 000. Ja, favorit är ju Björsa Goop igen. 27%, jag kan börja, jag säger kass. Första gången framspår bakom bilen, det är en 3-åring. Björn Sagops hästar, ja, jag är inte helt övertygad att de är helt på topp, så jag säger absolut kass. Jag vill varna för en hemmatränare, Unterstein, och nummer 2, Picture It Wine, som jag tycker blir bättre och bättre. Vi kan säga att det är ganska orutinerade hästar, de har inte gjort jättemånga hästar tillsammans de här, så att jag litar inte på favoriten i alla fall. Och, för mig är det öppet, det är 15 hästar, så att... och några 3-åringar, så att jag ser kass. Ser du någon ljusning i det här loppet eller? Jag ser kass favorit. Jag tycker en fin häst och den har absolut chansen att vinna, men som du säger, det är inte kanske helt toppform på Björns hästar. Jag vill varna för nummer 11, My Story Is True, som jag tror kanske är minst lika bra i alla fall. Och, ja, man kanske kommer ganska långt på några sträckor i loppet ännu. Carl Jeppsson, jajamän. Dahlén har ju lite skapliga hästar han också.
Hoppa vidare till avdelning 4. Här har vi ett storlopp igen. Fått tjäna upp till 1,1 miljoner ungefär. Vi har ju en ganska klar favorit, va? Björs Agop igen, fast nu är det Kalle Jeppsson som kör. Björn har ju Beauty Win från bakspår, eller från tillägg. Nymke Brigadon, 46%. Men jag kan börja bedöma den. Det är ingen pung och stik för mig där inte. Jag gillar den här hästen. Jag trodde mycket på den när den höll på att starta i somras på V75. Svek väl någon gång. Det var väl ingen vidare. Nu har varit klart bra i några starter. Så där. Men ja, det kan vara spets. Och jag vill varna för loppets minst sträckade häst. Mikrovik nummer 12. André Eklund kör. Tyvärr lite kusk minus nu. Kevin Oskarsson senast. Men den här, om den har lite flyt. Det måste köras med lite chans, men den är riktigt bra den här faktiskt. Så att Mikrovik 0, vad läser jag? 0,2%. Ja, den tackar vi för. Här ja, får det. Omgångens julklapp, Jocke. Vad säger du om favoriten? Jag säger kass. Den här tycker jag är för mycket spelad. Jag tycker den hamnar lite för långt ut för att man ska vara säker på något spets och slut. Jag vill varna för Lövgrens häst här, nummer 13, Divine Godiva. Jag tycker hans hästar går sjukt bra för tillfället. Han kör bra också. Så. Nej, det är nog min första häst här faktiskt. Ja, jag kan ju nämna det att Mikrovic var ju ute mot Divine Godiva och Beluga West senast på V86. Nere på Jägersro där. Och så att då, hon har ju mött de här och även flera gånger innan det också. Så att, men Divine är fin, jättefin här. Yes, vi hoppar vidare till avdelning 5. Här har vi till ganska lågklassigt lopp. Fått tjänat upp till 210 000. 2140 autostart. Ett storlopp igen. Fan, Halmstad. Har vi till Aston lika mycket som dig, Jocke? Ja, det är helt fantastiskt. Jag säger kassor i det här loppet. Jag ska erkänna ärligt talat. Jag orkar inte ens titta på det här. Jag säger bara helt glad. Det här känns helt hopplöst. Ta dem ni har råd med. Det är väl mitt drag. Och det är en del kanske. Ja. Jag hoppas det finns pengar kvar på kontot efter spikarna här i början. Ja. Nej, men jag är faktiskt inne på att Dalborg löser det här faktiskt. Lätt. Ja. Spår 5. Det är ingen liksom sån där som är tömmer hela familjens konto utan att säga på förhand och liksom bara lastar in. Så är det inte. För den har ju galopperat otroligt mycket i karriären. Men har väl gjort en 8 starter för Dalborg och har vunnit typ hälften. Jag tycker det har gått bättre och bättre. Så att jag tror faktiskt att hon vinner det här. Så att jag ska göra så här. Härligt för det. Ska vi göra. Oj, nu kör de i upplopp i avdelning. Det är väl utvändigt, va? Är det chitchat eller? Ja. Nej, Prince Will kom förbi chitchat. Så är det. Yes, vi den ska till... Det måste vara lite skräll. Ja, den är nog inte så betrodd. Yes, avdelning 6. 2640 autostart, en spårtrappa. Ja, de har ju hittat det liksom roliga. Det är storlopp och spårtrappor och allt möjligt. Så att det ska Molly och company nere i Halmstad ha lite cred för, absolut. Men vi har väl ändå en ganska så klar favorit. Väl typ hemmatränare, va? Stefan Persson kör åt brorsan. 41%, Hilltop Hawk. Det är väl Epis. Han gillar väl den här hästen, tänker jag. Vad säger du om den? Nej, jag säger kassfavorit här. Jag gillade med 5 Cambria. Och idag är den sträckad på under 4%. Det tycker jag är otroligt intressant. Var inte den de tjatade om lite på i Norge, va? Jo, den gjorde ett jättebra lopp som tvåa där. Så nej, det är min första häst här. Dahlberg med 2 lopp i rad med en 5. Ja, kanske kan vara något. Spik, spik.
Ja, nej, men jag säger också kass, som de flesta vet, Stefan Persson. Det ska mycket till om jag säger kung på en sån tränare. Jag gjorde det tyvärr förra veckan och han körde som en påse nötter. Det blir ju så. Men här har jag en vinnare. Nu snackar vi 2%. Jag har ju verkligen grävt i djupa lådor den här omgången. Och det är nummer 4, Digital Process med Sören Boel. Den vann ju V75 med den hästen för en annan tränare. Det var det våras, va? Ja, det var riktigt redan slut. Men nu gjorde han debut för Untersteiner senast på Kalmar samma dag som Tattinger, eller vad han heter, starta. Ja. Avslutade i dagens dubbel, då var superbra och kunde faktiskt göra lite själv också. Ja, jag är lite inne på att om man skulle komma ner till plankan och sen spurta till 2%. Det är ju tomtenissens luring helt enkelt. Ja. Så att öppet lopp tycker jag ändå. Lita inte på favoriten här heller. Så när man drar fram en 3% där, så kommer du med en 2% där direkt. Ja, man vill ju vara värst, så är det. Ja, det är lätt att dra fram massa lågprocenter och ska leverera också, men vi får ja, se. Det blir kul. Annars kommer jag spela plats. Yes. Avslutningsvis då, romar du in omgången med Marcus Lindgren på spår 1 och kortlopp. Det är alltså kortlopp igen, auto. Det är favorit från innesniffen, 29%, Gandhi Boko som vann senast på Solvalla. Tror att han vinner här också? Ja, ja. Kanske, men jag säger kassfavorit. Mika Fors från spår 1, det är typ det sista jag skulle spika i alla fall. Nej. Hade han haft på längre ut så ja, visst. Men nej. Jag tror kanske att det blir svårt att hålla spetsar. Och jag är lite oklart vem som vinner, men jag vill ha med nummer 9 Toto Barroso i alla fall. Går den felfritt så blåser han ner sådana här gäng ganska lätt, ska jag tro. Toto Barroso, ja. Den har väl krånglat lite grann nu, va? Ja, precis. Det är mycket galopper där, men felfritt så då tar han de här i alla fall. Mm. Ja, de har ju tjänat upp till 1,6 miljoner ungefär med här. Så att, men jag tycker ha hittat en annan. Nu snackar vi bara 7%, så nu börjar man gå på lite favorithästar. Men jag tycker märkligt lite betrodd Vichygriff, nummer 5. André Eklund kör den här gången för Sofia Aronsson. Har ett lopp. Fick ett rejält lopp senast som... Ja, fick ett lopp i kroppen kan man säga, som galopperade gången innan. Fick ju öppna otroligt tufft i samma lopp som Gandhi Boko. Ja, men precis, sen... det var där man, va? Ja, men precis, de möttes ju då och det var ju ett jäkla drag på Vichygriff. Stod ju bara 2,60 mot Gandhi. Som sagt, kan det krångla från in i sniffen och det är ju inte riktigt lika tuff körning att han till och med får spara krutet. Så jag tycker den där märren är rejäl. Så att... Och Sofie Göransson så tycker jag går bra, så att... Den vill jag varna till 6%. Mm. Jag har ju liksom spår 5, 4, 5, en 12 i volt, 2, 5, 6. Så att jag går ju på lite låga nummer med bra spår bakom bilen. Det är min taktik. Det kommer man ofta långt på. Ja, nej, men det är ju det. Så det ska vi göra imorgon kväll, och kollar vi på lite hästar. Men din bästa spik då, är det Global Creation eller? Nej, men det är nog i första ändå Tattanjär. Ja, det till den här procenten. Ja. Ja, då får man börja gå kort. Nej, men jag kan vara med. Det, i dagsläget är det Fly my dream, men det kan bli, ja, det kan vara något på spåren där i början faktiskt. Så att, vi nöjer oss så laddar vi om, så får vi se om vi ses senare i veckan. Kör vi så. Skål, god jul. Skål. Hej.